Conny Lav, Skärstad Ridcenter, 15 Ulf Wernberg också välkommen in. Då får du vatten som är slut. Var det gott? Ja, men jag har nog lite mer luft här innanför jackan, ska du se. Det får du också. Nu blev det riktigt skönt, ja? Spagetti ska jag äta här. De har spagetti idag, vad igår? De har olika dagar. Så igår var det stora spagetti. Så att alla skulle orka med det hela tiden. Fick man få spagetti. Ja. Avbryt. Vad säger du? Nej. Vad ligger den där nu? På banan Ulf Wernberg.